Ja, kära vänner, nu sitter vi här igen. Mm. Och ja, det händer väl lite i världen. Och dramatiken är ju rätt påtaglig som alla kan se. Det är en tydlig optik nu. Vad det här är för någonting och vad som ska åstadkommas för opinionsbildningsmässiga effekter. Det är mycket som händer. Och på lördag, då är det den 11/9. Det är det. Det är det faktiskt. Men idag så är det onsdag. Mm. Vi skriver den 8. Nionde. Ja, den där datorn ser väl åtminstone ut som den åttonde. Åttonde. I 9/2021 kan vi väl enas om i alla fall. Ja, året kan vi enas. Det kan vi enas om. Ja, absolut. Bra, bra. Och då minns han, då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, vi ska fäkta med armarna hur mycket vi vill. Det är skönt. Och ni, ja, ni ska ha ett stort tack som vanligt för det ni gör. Ni märker själva, kvaliteten börjar bli knivskarp. Ni är helt på bollen, många av er. Och ja, vi har väl en del saker vi kan prata om idag, tycker jag. Ja, vi kan prata om vädret. Eller vi kan prata om vädret. Ja, men vi var inte häromdagen. Så var det minusgrader. Ja, i hela landet. Hela landet. I stort sett. Och det är rätt så tydligt. Mm, jag tycker faktiskt det. Man kan väl säga att när Aftonbladet går ut och säger att det har varit minusgrader i hela landet. Mm. Så är det inte så svårt att faktiskt kontrollera detta för folk i allmänhet. Nej, det brukar duga att titta ut genom fönstret. Mm, så är det. Mm. Och därmed så beskriver väl också Aftonbladet någonting annat. Ja, man kan väl säga om det nu inte stämmer så då ljuger de ju helt enkelt uppenbarligen. Eller hur? Ja. Skulle det kunna vara så att man är tvungen av någon anledning att visa att man faktiskt inte, eller att man har ett något lättsinnigt förhållande i förhållande till verkligheten? Det skulle kunna vara så. Det kan vara så. Det behöver inte vara så, men det skulle absolut kunna vara så. Så kan det vara, ja. Så kan det vara. Ja. Och ljuger de om vädret så, men det är kanske det enda de ljuger om. Ja, de skulle aldrig ljuga om någonting överhuvudtaget. De är ju till för vårt bästa helt enkelt. Så är det. Jaha, våra kraftverk. Ja. Det är väl en historia det här med elen. Ja, det är energi överhuvudtaget är en ganska intressant aspekt. Och man kan ju säga att miljön får stryka på foten för klimatet hela tiden. Miljörörelsen är en klimatrörelse nu. Ja, alltså det var ju som det sades för att det är ju ett tag sedan nu ändå att vi kan ju behöva offra miljön för att rädda klimatet. Ja. Det är så jävla dumt som man vaxnar. Ja, det är som det är bara. Ja. Och då har vi nästa pilsen att hantera naturligtvis. Och en sak som man aldrig från miljörörelsens sida berör, det är det här med älvarna och deras försörjning av Östersjön i form av näringsämnen och så vidare. Det där är en känslig balans som miljörörelsen inte vill ta i med tångens. Det verkar ju så. De har ju haft lite tid på sig. Och med Östersjön har ju varit övergödd länge och det är alltid bönderna som har fått skulden för det. Men det har aldrig sagts någonting om uppdämda älvar helt enkelt. Liksom. Och det är de för mig att få ut i... Jag menar, stänga av pumpen i ett akvarium och se vad som händer. Ja, så komplicerat är det inte. Nej, men det är väl lite så. Ja, till och med miljömuppar borde liksom koppla det där ganska lätt. Och då kan man väl säga så här att och det handlar ju om ekonomi till stora delar. Och lägger man ihop de här två faktorerna då, att man pratar inte om en sån liten detalj som Östersjön överhuvudtaget i den delen. Mm. Och man pratar inte heller om systemet med pengar som driver hela ekonomin. Mm. Då kan man säga att det blir inte så jävla trovärdigt på slutet då. Det blir inte så vettigt. Så är det ju många. Det är, ja, det är lite nästan miljötalibanism. Lite miljötalibanism det där, ja. Ja, över hela. Nej, men liksom springa runt och bara adressera konsekvenser av roten och liksom negligera roten. Det blir ju som det blir. Sätta plåster på benbrott, det gör den nytta det gör. Ja. Det men så alltså, det är skitkrångligt, är det inte? Nej, men den rörelsen kommer också exponeras för vad den är. Och det är ingen fara. Och som jag sagt, det här kulminerar, eller emanerar ska vi väl snarare säga, i USA och det här valet.
om det nu är valfusk i västvärldens största och förnämsta demokrati. Vilket på inget sätt är bevisat. Nej, precis. Det var väl bara 170 sätt de hade fuskat på. I... Ja, men det är inte bevisat. Jo, men det var, nu är det väl bevisat inte. Jo, det får man väl lov att säga, men jag tänker mest på media allihop. Ja, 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 precis. Ja. Så, det finns inga bevis, är ju argumentet. Och under de närmsta dagarna kommer det naturligtvis att rullas ut ännu mer i det här. Och idag hade de rullat ut att de hittade de här 170 olika sätt de hade fuskat. Det är ju rätt många sätt. Alltså. Det är ju hyfsat många, det får man nog. Det får man se om de lyckas spräcka 200 gränsen. Ja, totalt, ja. Men och ju... andra stater kommer naturligtvis att tvingas av trovärdighetsskäl att göra likadant. Det och sen är cirkusen i full gång. Och det här sker ju parallellt då med en massa andra saker som också händer. 9-11 till exempel. Till exempel. Och sen har vi den här hemska talibanismen också. Som talibanismen. Den håller på både hit och dit. Ja. Och så har vi en svensk bostadsmarknad. Det har vi också en, ja just. Du, vad var du sjöng i bilen igår? Jaha, det var lite... nu ska jag inte plåga folk genom att sjunga här, men kan jag recitera lite i alla fall. Jösses, vilken vinst. Kolla, här är minst 10 kilo affe. Nej, det var inte kul. Usch, vad jag är ful. Hej så långt och tack för kaffe. Det är Nationalteatern. Tidigt 80-tal. Eller slutet 70 kanske. Ja, kanske säga. Drygt 70, ja. Det är omkring i det. Ja. Mm. Och nu då 40 år senare. Kommer Anton Björklund in i bilden? Kommer Anton Björklund. Och det lustiga är att det är lite små i artikeln där så står det just nämnt närmare just 10 kilo. Liksom. Man undrar. Men hur som helst. AFA, extremistvänster, våldsvänster, kallar det vad du vill. Att uppenbarligen har de hanterat inga blygsamma mängder. Det är ju inte tonvis, men ändå kilovis med amfetamin. Och... Ja, man säger att man runda slänga 180-200 000 som är kilo. Ja, visst. Så. Ja. Ja. Och ja, det blir några miljoner då. Det blir ju några miljoner på det. Mm. Ja, som fan. Mm. Tänka sig. Ja. Vem kunde tro något sånt? Ja, nej, det är ju. Ja, nej, det är så det. Förvånad. Ja. Det verkar nästan vara en finansieringsmetod. Det verkar nästan vara ett sätt att skaffa pengar för det där, ja. Mm. Det kan man säga. Det är speciellt. Mycket, faktiskt. Ja, men som sagt, Mattias Våg har väl ingenting med det att göra, ja. Antar jag. Det, något som är ännu mer, lite mer fantastiskt, det är ju liksom alla de här dagstidningarna i Sverige som... inte helt oövna med att hänvisa till Expo när de rapporterar saker och ting. Men det här verkar vara väldigt tyst. Ja. AFA, Expo har väl... har haft något samröre, kanske någonting. Någonting i alla fall. Resursgrupp eller... ja, något sånt där. Lite. Vi undrar lite vad Mattias Våg säger. Ja, men han verkar stillsam i det här läget. Mm. Jaha, han och så hoppar vi till Afghanistan då. Den afghanska konstitutionen ska skrivas om. Ja, och skaffas tillägg då. Säger då talibanerna och tänka sig. Kan det vara någonting som är nödvändigt på flera håll? Kan det vara så? Kan det vara så att de här länderna har varit utsatta för kolonialväldes förtryck? Om än i något mer dold form än tidigare. Och att lagstiftningen har faktiskt anpassats just för den sakens skull. Det att gynna de intressen som faktiskt bestämmer, skulle det kunna vara så? Det skulle det kunna vara, helt säkert. Och ja, det blir som det blir då. Det blir absolut som det blir. Och jag menar, jag vet, man får väl vara hyfsat svensk ändå för att tro att den här djupa staten inte skulle ha haft fingrarna med i nationalstatsbildande och konstitutioner. Och, ja, de har ju varit med i matchen länge. Ja, de har inte missat det. Nej, det verkar så där. Faktiskt. Den enda som, jag ska säga, det enda land eller vad man ska säga som i någon mån har en konstitution som i sin, till sin grund har faktiskt syftat till att motverka det här, det är ju Amerikas förenta stater. Ja, det är faktiskt så. Och med det sagt så är det, men den är inte kopplat liksom allting.
förändras och utvecklas. Så den kan också behöva revideras, inte minst i hänsyn till den tekniska utvecklingen. Sådär, men med grunden är ändå liksom vad den är, syftet. Ja. Mm. Men de andra konstitutionerna, de syftar till att berika enskilda parter. Det är så. Det är så. Om ingenting annat. Jaha, Nord Stream 2 verkar vara lite på G. Nord Stream 2, hej och ho. Ja, precis. Ja, den verkar vara på gång. Ja. Driftsätts i ett par dagar så just det så. Ja. Och det kan man nog tro på. Ja. Mm. Och det var lika bra nu när det blev någon ledning över Syrien. Så. Ja, ja, precis, precis. Och nu händer det här alltså. Nu kommer Göran Persson ut ur dränkammaren alltså. Mm. Med åtdraget stacken alltså. Göran Perssons råd. Allt kommer att handla om klimatet. Ja, vad ska vi säga? Vi kan säga att vi tror inte på Göran. Det har vi ju aldrig gjort. Nej, det är inget nytt. Nej, så. Det är så. Men när liksom chefen för Swedbank går ut och låter på det sättet. Ja, men det känns stacklat så det räcker. Upp. Ja, det gör det faktiskt. Ja. Det kommer inte alls handla allt om klimatet. Däremot kommer många saker att klaras ut. Så är det. Det kommer, alltså, det kommer absolut att handla om klimatet och sådär. Klimatdiskussion, absolut. Men inte allt. Nej. Men det kommer vara tillräckligt mycket för att man kan säga att den djupa statens våta dröm är att vi ska nu hoppa från covidiotin in till den här lättare miljö, inte bara lättare utan miljöfascismen då. Och vi ser ju det här med 1000 spänn liten för dieseln och det tar sig alla möjliga jävla uttryck, men det kommer vi tillbaka till i det här. Mm. Ja, vi kommer ju dessutom ihåg då han i projekt Veritas, där kommer inte vad han heter nu. O'Keefe heter han, just O'Keefe. Det, så är det. Och jag menar, det var ju vintras någon gång när de tog, det var någon CNN lite högre. Ja, just det. Ja. Mm. När han sitter och babblar liksom, att men nu när Trumpen har försvunnit med att få bort han från, men då blir klimatet sen. Ja. Det satt han liksom i januari, februari, när man sa det då. Händer det konstigt där då? Faktiskt. Sällsynt Top Gun 2 kopia stulen fanns i Tom Cruise bil, livvaktsbil. Så sägs det. Det här är lite speciellt. Faktiskt. Ja. Alltså jag har ju aldrig varit någon filmfantast och jag känner ju till. Nej, man kan säga att det där är så dumt som löjligt som det kan bli. Ja, alltså det är en mycket, mycket märklig artikel. Är det? Ja. Det är det. Och vi får väl se vad det här för med sig. Och man ska väl inte bli så förvånad om det dyker upp kopplingar till Sverige, tror jag. Nej, det ska man inte. Alltså, den tiden kommer väl nu när man blir förvånad när det inte dyker upp en koppling till Sverige. Ja, men lite så. Tyvärr. Ja. Men så. Ja, det är lite uddare där. Mm. Vi är på resande fort, som ni vet. Och vi ska till... vad ska vi nu? Vad heter det? Ullared. Ja, Ullared. Ullared då. Ja. Och Conny har lovat att gå in och shoppa 2 timmar. Ja, lätt. Han är värsta shoppingtypen. Här ska köras shoppingvagnsrace med hyllorna. Så det bara spruta konservburkar. Precis. Det blir bra. Det blir fint. Barnböcker blir dyrare i coronakrisen. Det är det här med containrarna. Är inte det lite lacho? Det där är lite lacho, ja. Det måste man säga. Ja, vi fick ju en... fin kommentar på den direkt faktiskt. Så jag vill minnas. Ja. Och tar den du. Ja, jag kan läsa här. Det är en trevlig herre vi har träffat han på föreläsningen. Ja, först med han som gav oss de här fina t-shirtarna. Står helt jävla säkert också. Och han skriver så här: kan någon logistikexpert förklara för mig varför det uppstår en containerbrist när världshandeln går ner? Borde inte förhållandet vara det omvända? Det vill säga att utbudet av containrar överstiger efterfrågan när handeln går ner. Jo, det kan man tycka. Det kan man tycka. Det är oerhört att förstå hur man kan tycka. Och Ikea hade köpt ni egna containrar. Mm. Ikea har jävla otur med transport. Precis, ja, precis. Debaklet, man skulle nästan kunna säga att det ser ut som någon hamstrar containrar någonstans. För att till exempel Ikea inte ska få några containrar till exempel. Ja, de har kommit på att det är en bra idé att störa på. Ja.
Men undrar vad IKEA har gjort, vad tror du? Inte bara det här skogsfifflandet de håller på med, för det har de hållit på med. Och inte bara bankfifflandet, för det har de också hållit på med. Och förmodligen inte bara penningtvätt som de också håller på med. Det måste vara något mer, vad kan det vara? Ja, det kan ha något att göra med container som fraktas från hela jordklotet oavbrutet och annat. Ja. De har ju en del godstrafik ändå. De har ju. Så är det. Då kommer det inte bra. Ja, det kommer att visa sig, tror jag. Det kommer att visa sig. Det är jag helt övertygad om. Och det kommer heller inte, det kommer inte vara någonting som folk i allmänhet uppfattar som att det var bra gjort av IKEA. Nej, det kommer det inte att vara. Det kommer att vara någonting som är riktigt dåligt faktiskt, kommer folk uppfatta det som. Jaha, de har hittat ett filmarkiv. Ja, verkar så. Hej och hå. Jämna stumfilmer. Ja. Det är ju lite intressant just nu. Ja, det kommer ju ändå i den tid det kommer. Det gör ju det. Mm. Man kan ju säga så här att när det gäller böcker då, så brukar jag i alla fall ha som riktvärde då att runt där 1937. Mm. Det var för sen blev det stenhårt med Statens informationsstyrelse. Ni hör ju vad det låter som. Alltså Statens informationsstyrelse. Man gick all in. Det är bara att googla så märker ni. Och ja, där ska man ha gamla uppslagsverk, så ska man helst ha det innan de har, så att säga, börjat revidera de där högsta avsevärt. Och det gör de runt 37 där. Så det är ett bra, bra riktmärke, kan vi säga sådär. Och där gamla böcker från den tiden, de har oftast innehåll som inte alls rimmar med dagens beskrivning av vår historia. Det är lite speciellt sådär. Så är det. Ja. Så är det absolut. Jaha, jag kan inte heller, vi ska ta lite av den här rubriken på en gång då. Ja. Malmöklubben först i landet med covidpass, man tror ju inte det är sant. Men det handlar om optiken. Det handlar om att skapa en bild som är tillräckligt tydlig för att människor ska förstå. Mm. Vad det är för någonting de egentligen ser, och sen ska de kunna sätta ord på den bilden i förhållande till det ordförråd de äger då. Och äger man inte sitt eget språk ens, då är det någon annan som äger den helt säkert. Och då säger man så här då: jag kan inte heller se att det finns någon diskrimineringsgrund eftersom det då ska handla om kön, etnicitet eller sexuell läggning, religion, ålder, funktionsnedsättning eller könsöverskridande identitet. Och ja, vad kan man säga? Det finns ju utställen som har slipskrav, och kanske, det kanske går att jämföra med det, säger Arvid Nordland, enhetschef på miljöförvaltningen i Malmö. Ja, jag vet inte exakt här nu alltså. Ja, först och främst alltså, diskriminering, det betyder alltså uteslutning. Ja. Ingenting annat. Och sen vad grunden för uteslutningen är, det liksom fråntar inte det faktum att det är och förblir diskriminering. Ja. På vilken grund det gör sig, det är en annan sak liksom. Men han ser ingen diskrimineringsgrund då. Eftersom det är inte diskrimineringen som är det viktiga här för honom tydligen, utan det är grunden för diskrimineringen. Ja. Och sen när det gäller optiken så är det med att det här kommer och sånt. Och sen dagen efter så går Hallengren ut och säger att de släpper restriktioner. Och där står de och viftar med sin jävla covidpass. Som gäller i 90 dagar. Ja, det var så också. Givet att man då har förnyat sprutor också, för annars gäller det inte längre. Ja, men det är inget IQ-test. Nej, det är inget IQ-test det här. Ja, alltså, det är på bara. Ja, nej, det är helt otroligt alltså. Ja. Och vi har ju sagt det på ett mys en gång, vill jag minnas, att det här är ett IQ-test. Ja, faktiskt. Sådär. Men ja, vi får väl säga det någon gång till för så här lite syrliga sammanhang. Så kanske. Lite kryddat. Och även de roliga politiska partierna i landet är lite sköna nu också. För det är ju alla partier utan Vänsterpartiet. Ja. Vänsterpartiet säger klart och tydligt nej till vaccinpass. Ja, det är lite lustigt. Ja. Man hade en grej då. Men så säger det är inget intelligenstest. Det är bara tugga och sväl, trevlig här. Men i den, så att säga, meningen kan man väl också lägga till att Vänsterpartiet har inte heller skrikit lungorna ur sig. Nej. För att rätta till situationen med det valutafinansiella systemet eller situationen med globalistfamiljen i det här landet. Vi glömmer inte vad de inte har gjort och sagt. Nej, det är faktiskt så. Men en insändare i Dagens Industri av anmärkningsvärd natur, kan man väl säga då så här: inför 2 veckors karantän
för utlandsresor. För nu visar det sig då också att det kommer fram nya sådana här, nu är det framme på bokstaven N, va, tror jag, i version på det här viruset. Och då är ju Nobel ett bra namn. Det är ett lysande bra namn. Och vi får väl hoppas att vi inte behöver gå hela vägen till W. Ja. Faktiskt. Ja, i fråga om coronarestriktioner är vi i Sverige mesiga. För ett par dagar sedan ondgjorde sig personal på ett par intensivvårdsavdelningar över att de flesta patienterna är ovaccinerade och därmed i onödan blockerar platser för vanliga sjuklingar som behöver intensivvård och dess personal, exempelvis vid operationer. Och man får väl nästan säga att nu börjar det bli tydligt det här, va? Därtill är personalen utsliten och i behov av återhämtning. Det mest osolidariska ansågs vara är att många är nysvenskar, konstigt uttryck i den här domen ändå. Ovaccinerade flyger på besök till sina hemländer och därifrån tar de med sig smittan. Andra för med sig den från vissa europeiska länder som de besöker som turister. Enkelt vore att motverka det genom att norska karantänsmodellen som fordrar att hemvändare norrmän får om besök i Sverige och vissa andra länder tvingas stänga in sig på ett karantänshotell bortåt en 2 veckor på egen bekostnad. Ja, jag vet flera som har drabbats av det och det bara accepterar konsekvenserna av resan. Ja, vad sägs om ett år kanske? Till ja, rätt då. Jag tycker den här insändaren är alldeles för mesig alltså. Ja, det tycker jag också. Ja, ta i lite nu då. Ja, eller vad fan. Ända från tårna. Två sketna veckorna liksom. Jag är faktiskt så jävla rädd så jag tycker folk ska vara isolerade mycket, mycket längre tid. Mm. Åratal helt enkelt. Ja, helst faktiskt. Faktum är att det finns ju flera människor. Det är jävligt osolidariskt att resa. Mycket. Ja. Det ska man ge fan. Det ska man ge fan i. Alltså. Om man vill vara solidarisk. Precis. Och det vill man. Ja, det är bra det. Det är fint. Jaha, det verkar vara lite byggnation på gång. Alltså. Ska de använda cement? Ja, det ser faktiskt så ut. Det. Guantanamo. Ja, det var ju president Bidens mål att stänga Guantanamo. Så sa han. Interneringsläger. Ja. Ja. Det verkar inte bli så. Nej, det verkar byggas ut. Faktiskt. Och det verkar vara som att de bygger ut rättegångssalar och sånt också. Men så finns det några egentligen att ha några rättegångssalar? Är inte de arresterade? Va? Och mördade det? Eller sjukt? Arresterade och mördade. De är störta arresterade hela högen. Dödsmördade också. Ja, det är också. Och det är bara kloner som springer runt och velar. Ja, precis. Ja. Mm. Och vad den pedagogiska effekten med det är, ja, det undflyr mig. Det måste jag erkänna. Ja, jag ser inte liksom opinionsbildningsplusset. Ja. Men nu ser det ju i alla fall ut som det skulle kunna vara lite mer aktuellt. Ja. I och med att man måste plocka ner hela den här apparaten samtidigt. Alltså, man får inte vara så jävla dum i huvudet som man tror att det faktiskt är möjligt att de håller på med sådana arresteringar lång tid innan. Mm. Alltså, det skapar fel opinionsbildningseffekter och dessutom är det en mycket större apparat här än vad många människor tycks begripa. Ja, och det handlar alltså inte om att låsa in ett fåtal människor. Mm. Den här apparaten är ju jättestor. Man säger så här att svensk statsförvaltning som sådan är väl liksom inget paradexempel eller ingen moralisk högborg om vi säger som så. Den är inte minst i världen ett antal människor. Så är det. Nej. Alltså det är enorma mängder människor som kommer att beröras av det här nu. Och då vill det nog fan till att man har den rättsliga grunden klar, va? Det är en klar fördel faktiskt. Om du ska nu peta in dem i rättssystemet och dra den vännen runt där, men då får du allt ha ett bra rättssystem helt enkelt också till början. Du har fällt den där jävla almen nu. Det var det som duns. Okay. Ja. Då såg jag träd på utsidan här. Ja. Men det där med Guantanamo låter ju lite trevligt. Det gör det. Och som sagt, vi glömmer inte att de bjuder in pressen där och det hålls. Det är väl meningen för att de ska informera då eller förmedla den information som kommer fram. Man får den känslan. Ja, det får jag. Men jag har blivit besviken för det. Liksom. Men det känns som besvikelsernas tiden är över lite grann. Ja, för min del. Ja, men faktiskt. Mm. Är det inte lite lugnt? Däremot, det är därför vi är lite softare nu. Alltså. Ja, mer avslappnade. Ja. Det, så
Jag tror däremot då besvikelsens tid lär infinna sig för en hel del andra. Så kan det bli faktiskt. Det ska man nog inte underskatta. Va? Nej, det tror inte jag heller. Jaha, vad säger vi då då? Hela helvetet kommer att bryta lös. Jaha. Ja, två organisationer som har videofilm, Matt. Mm. Då en 240 personer med ryggsäck. Och handskar. Som hanterar röstsedlar. Den sprang runt tydligen och tryckte ner i olika röstlådor. Liksom. Men det men det finns inga bevis. Det säger både SVT och Aftonbladet och Joe Biden. Så det måste vara så. Det här kommer inte bli någonting. Nej, precis. För Trump luras han också. Ja, visst. Han är ju faktiskt en del av den djupa staten. Ja, absolut. Ja, men ni säger ju nu att djupa staten inte finns. Varför ni säger att han är en del av det då? Det är lite konstigt. Men i alla fall. Ja, det är mycket knippiga argument nu. Ja, det är liksom, det är lite svansbitning. Det är som de försöker krypa upp i sig halva och försvinna. Ja. Lycka med det. Det är som det är med den saken. Det blir som det ska, kort sagt. Jaha. Ja, vad, egentligen är det CIA som pushar, för det kan de vara inblandade i det här. Och håller de på liksom och försöker driva det här? Kan det vara så att, som vi har sagt kanske vid något tillfälle, en halv gång bara då, att är det kanske dags att börja betrakta de här organisationerna för vad de faktiskt är. Ja, ungefär så. Ja. Alltså, och liksom, vad egentligen har de gjort? Alltså? Ja, vad gör de? Vad har de gjort? Ja. Vad kommer de ifrån? Vilka var det som började med sådana här underrättelsetjänster? Mm. Ja, men det var väl ändå privata företag? Ja, det var ju det. Ja, det där är lite speciellt, det får man nog säga. Och jag menar, vilka jobbar de här underrättelserna? För jag började titta på det här och så är det svårt att dra en annan slutsats än att de jobbar fortfarande åt samma intressen. Enskilda företag. Ja. Missmaktsmyndighet. Alltså. Ja. Inte fan jobbar de för några länder och befolkningen eller? Nej. Det verkar inte så. Nej, och det verkar svårt att komma ihåg sånt här Iran-Contras-affär, ja, till exempel med Oliver North och det här. Som då en gång, och inte bara ännu tidigare, 53 eller 54 är det i Iran, va? Ja. Men med det där, en konspirationsteori länge, nu är det fakta liksom. Mm. Ja, det är ju som det är. Det är verkligen som det är faktiskt. Och vi har väl så att säga kommit rätt långt i vår beskrivning i det här, vi kan väl mest bara sitta och konstatera att det går in, för det kan inte göra någonting annat nämligen. Nej, det rullar lite lutan. Ja. Naturlagar är vad de är. Du, det här med de här vindkraftsnurrorna där alltså. Ja. Jaha, Vattenfall minskar antalet vindkraftverk i byn Keimejärvi. Keimejärvi. Ja. Om vi bygger det här Keimevara vindkraftpark, kommer vi att se till att det finns fullgod mobiltäckning i byn och dra fiberbredband till byn. Fan, vad schysst. Vad jävligt schysst. Alltså. Ja, jävla hyggligt alltså. Mm. Det var det. Och det där är och det var ju enbart för att de läcker olja och det är 100 000 miljoner andra problem med de där. Ja då. Och men det är tydligen alltid så att det finns fiber. Närheten av dem, det tycks vara så. Det gäller även vattenkraft, det är alltid den här fiberhistorien där. Den är liksom alltid närvarande på något sätt. Det är inte så att det finns datorer i anslutning till de här på något vis. Servrar kanske, eller så där. Vad skulle de ha det för? Men det måste ju i alla fall, man måste ju kunna säga att då måste de kunna bygga ut mobiltelefonin. Men de är rätt höga de där alltså. Mm. Det måste man kunna använda dem till. Ja. Sådär. Det kan inte vara här, men det är ju ett ypperligt ställe att placera liksom en sändare på. Ja, och bladen går ju inte liksom, de går väl inte slags mer än hälften man är. Nej. Knappt. Knappt. Det, alltså det finns ju en bit, om de är 200 meter höga, då är det i alla fall 100 meter upp, och så höga mobilmaster har man ju inte vanligtvis. Mm. Så på så vis skulle man kunna tänka sig. Ja, alltså det är det man kan använda dem till. Fler saker än vad som
påstås eller framförs. Ja, men det verkar faktiskt rimligt. Någon kan jag tänka. Det behöver ju inte vara så att de gör det, men man kan göra det. Ja, det kan man. Det kan, det kan man. Det kan man faktiskt. Absolut. Mm. Ja. Jaha, från arkivet alltså. Så här har den svenska bostadsmarknaden utvecklats, kommer på SV. Eller annorlunda uttryckt, så här skuldsattes hela den svenska befolkningen. Ja, det är ju helt makalöst alltså. Hur SVT har gjort den här filmen då. Ja. Det här. Och det här är någonting som började då tidigt 1900-tal med någonting som heter Egna hem. Mm. Och det är ju liksom, ja, det fanns ju naturligtvis flera vinster med dem. Man högg upp dem, eller styckade upp de stora gårdarna söder om Stockholm då, för de försörjde ju Stockholm med livsmedel och såna grejer. Det var ena saken då. Det var något fideikommiss kvar där ute på Dalarö då. Men i övrigt så var det väl som det vart. Och men syftet var ju med det här då att dels skulle man packa ihop alla de här människorna som inte fattat när skuldsättningen började då då. Hela det här upplägget då som började på 20-talet, man började införa Bank of International Settlements. Det här var ju någonting som man hade planerat länge. Ja, ja. Såklart. Det, kom det, inte, det var också i säcken när det kom i påsen. Man kom inte bara på från en dag till en annan. Liksom som, vilket man då i den bild man förmedlar från politisk håll. Det är faktiskt, vi kom på det från en dag till en annan. Ja, jag vaknade i morse. Det är aldrig så att det finns någon annan med ett ekonomiskt intresse som håller på med en jävla lång strategisk planering alltså. Mm. Inte några jävla 4-årscykler över någon politisk mandatperiod. Det räcker ingenstans i de här sammanhangen. Mm. Då visste man ju nog införandet av BIS skulle innebära att man skulle släppa guldmyntfoten till exempel då. Stora delar, det brittiska pundet då främst då. Mm. I och med när BIS bildades då 31. Men man fick ju inte fingrarna på det där direkt, och det tog ju inte för när Aristide Briand kom emellan där. Det gick inte raka spåret. Så det gick inte, det var ju folk som, krafter som verkar mot det här. Men då hade man ju redan börjat med det här egna hemprojektet då, här hemma i det här landet. Och då även låginkomsttagare fick låna då för att kunna köpa sin bostad. Det var där, inte det godhjärtat. Där satte man alltså själva grunden till det här. Ja, uttrycket då kallar begreppet då att Sverige har jordens mest privatskuldsatta befolkning och samtidigt som de tror att de är rikast. Ja, det drog ju det ekonomiska skuldslaveriet igång på riktigt alltså. Det är i samband med detta. Alla ska köpa sitt eget hem och äga sitt eget hem, men de ska inte kontrollera det däremot. Men det talar man aldrig om. Nej, det gjorde man aldrig. Nej. Det var ju lite som det var. Ja, och många har inte förstått det än. Nej, men det där är värt att titta på. Det är den där lilla filuriga typen så här. Ja, säger att... den lilla filmen som är där det kommer. De har liksom klippt in i gubben som kommer. Nu börjar det likna något eller någonting samma. Liksom, vad fan? Och det kommer efter liksom många har blivit skuldsatta och får äga sig hemma. Och så och själva slutscenen inom brud där som säger då liksom bara 18 miljoner. Vad är det för pris på huset? Och nej, men det där är ju... Och då kan man ju säga, man kan ju säga så här också. Det där måste ju anpassas till verkligheten grovt alltså. Det här är ju liksom, det är rätt så stor så att säga luftbubbla om er. Hyfsat stor. Och då kan man ju tänka sig då när vi har ju lite annorlunda i Sverige med bostadsrätter och sådär. I andra länder har man ju äganderätter till exempel, och de är ju fortfarande lurade naturligtvis. Jo, men jo. Det här är ju liksom rena jävla skämtet alltså. Alltså ja, det är många som kommer värdera om begreppet ägande, om inte annat på grund av utifrån påtvingade omständigheter. Men så, helt ja. Enkelt. Mm. Ja. Men så ja. Mm. Jaha, här är partierna som är för och emot vaccinpass har vi ju pratat om. Och det är ju bara ett parti som är emot. Emot, som jag sa tidigare. Ja. Vaccinpass. Och det var ju som en kommentar jag såg. Det här, så när du... Ja, då har man blivit kommunist på gamla dagar. Ja. Ja, då blir man kommunist på gamla dagar. Ja, så kan det gå. Ja. Ja, nej, men det där är ju lite... Och igen då, som sagt, var ljus alldeles efter det här då, så kommer Hallengren och säger att vi skiter i de här covid-idioti-restriktionerna liksom. Så, ja, man kan väl säga att det där skulle kunna vara en indikering på hur det politiska etablissemangets framtid kommer att se ut. Gestalta sig, ja. Det kan man säga. Det kan man säga. Faktiskt, vi får se. Ja.
Och så kommer det ytterligare bostadsmarknad. Ja, och så rika har svenskarna blivit på sitt boende, har man då på SVT i anslutning till det här. Och man får väl nästan säga att om man, när man klickar upp den där, så visar det sig då att de har tjänat i genomsnitt dryga tusenlappen i alla fall, om dagen i 10 år, de sista 10 åren. Ja, eller? Precis. Ja. Och ja. Ja, varför kan inte alla bara bo så rika? Svara på det. Ja, jag fattar inte det alltså. Mm. Alla kan ju bara leva på att sälja lägenheter och bostäder. Dyrare och dyrare till varandra. Ja, ja, men eller hur? Det blir bara lyckligare och lyckligare. Ja, men visst. Och rikare och rikare. Rikare och rikare, precis. Alltså, precis. Ingen behöver jobba egentligen. Utan bara, nej, fan, bara sälja lägenheter till varandra. Mm. Då har du en som du bor i, en som du hela tiden kränger man på. Alltså. Mm. Så det blir bra. Ja. Ja, den framtida ekonomin. Det är så jävla hjärndött, man kan inte ens... Nej. Det är helt otroligt. Ja, det är det. Helt otroligt är det. Jaha, apoteket återkallar kosttillskott, innehåller då förbjudet bekämpningsmedel. Tänk alltså. Och det här är lite märkligt. Alltså det där bekämpningsmedlet som fraktas då i såna tankvagnar på järnväg. Mm. Alltså. Det känns ju som att det är... Det är ju den kubiken sån alltså. Ja, det är ju det va? Ja, inte de här mikrogrammen vi snackar om annars. Det är för sig inga supertanker så, men det är ändå några kubik sånt där jävla när. Ja. Som åker då. Ja. Och det har då... Uppenbarligen använt någonstans. Det har trillat ner i apotekets kosttillskott. Ja, det kom från järnvägsvagnen och ner i apotekets kosttillskott. Tillskott. Ja. Men inte det konstigt? Det är lite udda. Det verkar saknas några led däremellan som inte är redovisade riktigt. Ja, lite grann alltså. Mm. Man får den här feelingen av det här med tandguldet i Riksbankens valv liksom. Ja, det måste ju vara någon som... Ja, det måste vara några oredovisade mellanleder. Ja, som har gjort någonting. Ja, och vi kan väl tänka oss att de skulle kunna bli redovisade här under livet. Ja, men så kan det ju vara. Absolut. Kan det. För jag menar, det kan ju inte vara så att det är medvetet att det här ämnet har... Nej, det är ju otur och slump. Naturligtvis. Bara det är en liten olika mänskliga faktor. Ja, mänskliga faktor. Precis, mänskliga faktor. Så nej, vi tror inte att någon skulle göra så... Nej, illasinnat. Nej, du skulle faula på att förgifta folk. Varför skulle de tjäna på det? Nej, jag vet inte. Nej, det är svårt att tro. Ja. Men de vill ju inte tjäna på läkemedel. Så de håller på med för det är bra liksom. Ja. Och inget annat. De gör allt i sin makt för att bli av med den här cancermarknaden. Ja, det är faktiskt helt, så, helt säkert. Så. Jaha. Talibanerna har bjudit in då till häromdagen då, igår, vad är de då för förrgår? Ja, vet jag. Häromdagen i alla fall. Har bjudit in 6 länder för att delta i det här formella uttrycket då, att, eller de ska uttrycka då inför världen. Ja, deklarationen av deras nya regering. Ja. Och det är Turkiet, Kina, Ryssland, Iran, Pakistan och Qatar. Och nu kanske man ska börja fundera lite på det här. Det tycker jag faktiskt. Mm. Mm, det tycker jag verkligen att det där bör funderas lite på. Man kan börja med Turkiet, Kina och Ryssland känner ju vi till förut. Ja. Alltså, då har vi sagt att det har något med det här att göra. Och USA, ja, där kan man inte något annat säga än att Joe Biden, han gör vad han ska. Ja, men USA är ju inte inviterade. Liksom. Nej, det är de inte. Nej, de har sagt, det är ju de har ju sagt att de har ju sagt att de är väldigt misstänksamma mot det här. Mm. Men man kan ju säga liksom utan USAs senaste agerande så hade inte det här kunnat hända. Liksom. Nej. Men något som är intressant tycker jag det är väl att titta på de här 6 länderna. Turkiet, Kina, Ryssland, Iran, Pakistan och Qatar. Och deras geografiska belägenhet. Det kan man säga. Mm. Det är lite intressant. Det är nästan lite sidenvägsvarning. Det är lite sidenvägsvarning. Det är liksom transportleder på något sätt. Det verkar handla i grund och botten om naturresursflöden faktiskt. Ja, verkar vara det. Och det är ju en hyfsat grundläggande sak i. Ja, men utan dem behöver vi inte ens några pengar. Nej. Om inga varor och sånt rör på sig, vad fan skulle de med pengar? Mm. Så är det också. Alltså, det är hyfsat grundläggande. Ja, lite grann. Vi har pratat om det moderna krigets grunder och vilka delar det här består av. Mm. Och ja, man får väl misstänka att det här handlar om någonting. Har vi det att göra helt enkelt?
faktiskt. Det är lätt att få för sig det, men det kan vara fel. Ja, det kan vara fel. Det kan vara fel. Sverige gör en ny storsatsning på Ronja Rövardotter faktiskt. Mm. Och ja, Astrid Lindgren hade väl en del sagoberättande i blodet. Det kan man säga. Kan man, och snappa upp en del här. Det är ju naturligtvis metaforiskt beskrivet det här. Och det lär komma fram i det här. Och någonstans så är det nog så här också. Att hon blev ju liksom den här Pippi Långstrump och det här. Det blev ju någon form av global historia av det där, va? Det är inte det. Precis, precis. Ja. Faktiskt. Ja. Ja, Astrid är ju trots allt ett svenskt... En nationalikon, kallar det vad du vill det, men alla känner till Astrid Lindgren. Eller? Ja, visst. Så hon är ju då naturligtvis också lämplig att använda om det går för att få folk att skicka till en vecka känslanslag. Mm, mm, mm. Hon kände ju den här Evald Thor Grey. Hon gjorde ju det. Som var soldat under 13 faner, skriven av Stellan Bojerud, en gammal bataljonschef jag haft faktiskt. Mm. Och det kan man ju tycka är lite lustigt att den där figuren så har vad vi nog kan kalla för en kvalificerad djupa staten-figur. Ja, oh, jag får... menar slåss, vara med i 13 arméer och inte som menig utan högt upp i graden. Ja, till och med så. Ja. Ja. Men han var inte med den svenska, men han fick svenska utmärkelser. Mm. Trots att han aldrig var... Det var den enda armén i stort sett i hela världen att vara med i, men han fick fan medalj utav dem också. Mm. Det var lite lustigt. Ja, han måste ha gjort något duktigt när. Och han pratade med Astrid. Han pratade med Astrid, ja, precis. Så, ja. Nu kommer Jonas Gardell. Och, men han är inte, han är en riktig bitterbög. En riktig bitterfitta. Man... Ja, nej, det är en liten bitterbög. Ja, men ja. Vadå? Jag är så jävla alltså, trött på er heterosexuella. Ja, det måste man nästan misstänka att Jonas har fått ett nytt halsband. Ett nytt hundhalsband. Och grejen är också, Jonas, kära Jonas, det får du vara. Hur mycket tror du jag bryr mig om hur trött du är på någonting? Ja. Men så. Ja. Alltså, du vill ha hur trött du vill på vad du vill. Liksom. Det är inget argument. Vi kan väl säga så här att han har ju för rätt så länge sedan fått mer uppmärksamhet än vad han borde ha fått. Alltså, det så, kan man det, lugnt säga. Ja, och det är ju liksom bara att konstatera att det bara vänder den där ryggen. Liksom. Det är ju inget... Mm. Nej, det ger han ingen energi helt enkelt. Nej, mata inte trollet. Nej, ungefär så. Mata inte trollet. Nej, faktiskt. Så det är ju någonting vi måste börja, så att säga. Ja, men jag skiter i din jävla sexualitet, Jonas. Ja. Jag har aldrig... Om det är allt du har att diskutera så har vi inget att diskutera. Ja, nej, men det är väl lite så. Hur ofta känner man då att... Det är väl kanske därför han är trött på heterosexuella. Att, ja, men... Därför att heterosexuella så att säga är helt enkelt inte roade av att höra om hans bravader. Hur många gånger har man hört han uttrycka någon åsikt eller någonting om någonting som inte bottnar i hans sexuella perspektiv? Precis som det skulle vara. Jag skiter i vad du spänner på så länge alla är överens om det liksom som inblandade. Gör du tvingar någon annan och fan. Men liksom alla är intresserade. Ja, det är helt jävla. Ja, men, hans claim to fame är att han är bög. Vilken jävla prestation. Fan vad intressant. Helt jävla hjärndött i kvadrat. Ja. Men när han kommer ut så här så får man nästan anta att det var väl lite over the top liksom. Och så är det ju tänkt att vara. Och som sagt, han har nog ett nytt halsband. Ja, ja precis. Mm. Och Amerika behöver Rudy Giulianis Active 9/11 Commission now. Konstigt. Det är inte bara Amerika som behöver det. Nej. Han var ju borgmästare den dagen. Ja, det var det. I New York, ja. Faktiskt. Det var lite bra. Det är faktiskt ganska bra. Det måste väl nästan vara så att han insåg att det här var en ett stort pryl som inte han rådde på själv. Ja. Det är högst troligt att han verkar inte helt... Men han hade ju ingen lust att stoppa ut näsan då Dick Cheney och George Bush. Som sagt, han verkar inte helt dum i huvudet. Nej, han klarade av att göra den bedömningen. Han klarade av att bida sin tid till Biden kom. Det var gött, ja. Det var jävligt
GBG-sk. Ja, men det var väldigt tidigt för det kom faktiskt så där. Ja. Ja, vad kul. Nej, men Giuliani, alltså så igen tillbaka, alltså vi kommer få höra mer om honom. Ja, herregud. Så. Och sen är det väl lite så här nu då. Nu är det här på lördag. Mm. Och det är ju mycket som så att säga konvergerar då. Och men frågan är liksom, det kan ju bli förskjutningar i tidsaxlarna. Det kan naturligtvis. Bli. Ja. Självklart. Och är det någon gång då som djupa staten ska försöka någonting sopigt nu här, för det som distraktion då, så lär det ju ligga i närtid om man säger som så. Om de nu lyckas veva av någonting, men det är som sagt ytterligt tveksamt om de har muskler för det. För jag menar, om det trots allt är en stingoperation det här, då är det ju också så att då har man ju liksom en planläggning för det fall att de tänker göra. Det är ju så, de har ju stått under bevakning hur länge som helst, varenda en av de här, och man har ju liksom samlat information på dem i en halv evighet nu alltså. Som ligger i molnet och behandlas av kvantumbackupen. Ja, precis. Så. Ja. Och där finns ju naturligtvis en, som så här, en massa omfallsberäkningar och sånt då. Så. Ja. Och sen, men sen är det också det här med överraskningsmomentet, tänker jag. Ja, till exempel så. För jag menar, man kan väl också ana att även djupa staten tycker nu att men nu är nog en bra tid för dem att göra något om de tänker göra något. Mm. Och då blir det en överraskning om man inte gör det, utan gör det antingen lite före eller lite efter. Mm. Så. Precis. Så det är, men att det är tider där det händer mycket, det där är det nu. Som ja, nu kommer det att bli speciellt. Och det kommer att komma tider där vi kommer att tycka att det är för mycket på en gång. Det får gärna bromsa lite. Ja, precis. Det är nog lätt hänt att det går för snabbt nu. Det alltså kommer också att komma. Det är nog det. Jaha, som sagt, köldchocken, minusgrader i nästan hela Sverige. Fantastiskt alltså. Mm. Men de ljuger inte, bara så du vet. Svensk media ljuger aldrig. Aldrig. Nej, precis. Och jaha, den här jumpatränaren fick en rätt så rejäl påföljd för det här med tafsandet och förgripelserna på småflickor. Han fick alltså han klar alltså. Ja, fick han 175 år va? Ja. Och 1,6 miljarder. 6 miljarder, ja vad det är. Över en miljard kronor i skadestånd. Ja. Jag tror inte han har så mycket pengar just nu. Nej, inte heller. Jag tror inte han har 175 år heller. Liksom, så. Nej, men det... så det kan väl vara som det är. Mm. Ja. Och nu finns det ju då ett prejudikat i de frågorna i amerikansk rättssystem. Ja, ja, det där är ju ganska så viktigt nu, för det här kommer ju dyka upp i fler länder, har det förekommit sånt där. Det har till exempel kanske satt system när det gäller barnhantering i Sverige. Mm. För att sammanfatta man, begreppet lite grann. Och man kan ju säga att i Sverige har aldrig någonsin dömts till 175 års fängelse. Där är det ju skillnad, och de har någonting som heter konsekutiv strafföljd. Mm. De får ju för alla brott, den här får man ju bara för det som ger mest straff. Man, om man mördar någon så kan man ha begått ett bankrån innan, för det blir inte med i det här. Alltså. Du är klar för bankrån. Ja, det där är ju, men det här är ju gjort så att säga för att till exempel sådana här företag som Ericsson och så inte ska hamna i den här typen av problematik. Mm. Och man fisköga till exempel där med Gulnara Karimova, klassiska exemplet som leder fram till att Robert O'Brien kommer hit och säger att det handlar om det svenska rättssystemet. Det här rättssystemet är alltså gjort för att skydda den här typen av verksamhet också, eftersom det ingår i systemet med hållhakar och utpressning. Mm. Och det har liksom inte så mycket med något annat att göra. Och inte med djävulstyrkan och det där. Alltså blodstrickning och det där skiten. Utan det har det liksom... Ja, det går ut på att skicka ut folk härifrån. Infiltrera och korrumpera. Och sen kan de komma tillbaka hit och bli frikända. Mm. I det här rättssystemet. Och då kan inte vi ha ett system här som är liksom... Nej, världen har inte råd med det. Vårt måste vara sämst liksom, helt enkelt. Det är ju så. Alltså, man har inte världens mest korrumperade industrialister om man har det bästa rättssystemet. Det är, men så. Det är helt säkert. Det ena ger det andra. Ja, liksom. Det är liksom, det är givet. Ja, det är helt givet. Och det är inte jättesvårt. Och det är inte kärnfysik. Nej. Och det är varken det ena eller det andra i övrigt. Mm. Jaha.
President of Human Rights Campaign fired after being named in Cuomo sexual harassment probe. Ja, vad ungefär vill vi prata om då? Det är väl en mänsklig rättighet att trakassera andra människor sexuellt, tydligen då ansåg han väl. Mm. Ja, men jag vet inte om... Ja, det är väl ungefär det vi pratar om. Ja. Det här systemet är vad det är. Ja, ja. Och den svenska, så att säga, medverkan i det här... Den inte är, obetydlig. Nej, då. Inte det minsta. Alltså, mm. Inte det minsta. Och, ja. Den kanske inte så tydligt synlig så, men den... Ja, men det är lite av poängen, tror jag, det man håller på lite, med sånt. Det är så faktiskt, ja, ja, exakt. Det liksom så. Är lite av grejen, va? Mm. Ja. Och Merkel blir lite upprörd där när en tysk ambassadör i Kina dör liksom lite plötsligt då, på något vis. Mm. Och ja, det är väl frågan om vad det där är för någonting. Har du? Det är inte det, det är ju informationsbegränsande i alla fall, det är det. Definitivt. Han pratar inte så mycket sen. Så är det faktiskt. Det är oerhört sällan döda människor säger något överhuvudtaget. Mm. Vilket då i sådana fall skulle peka på en kraftig miss i planeringen hos de som motverkar den djupa staten. Ja. Och har det alltså, menar man då på allvar här nu att det har gått en massa information förlorad i och med hans frånfälle då? Det verkar ju jättekonstigt att de inte har tagit reda på det innan. Mm. I så fall. Vi tar nog inte det. Varken att, han, upp och ner som, varken att han är död eller någonting annat i det här. Alltså, visst, det går ju att dö. Alltså, folk kan ju dö. Ja, men inte i de här tiderna, i de sammanhangen så parallellt. Det blir liksom, det var väl inte den enda, så vet jag. För han har fått pris för enastående expertis också, den här löken. Mm. Och det låter ju lite konstigt. Och så tyska finansministern till akut i sjukhus också. Mm. Samtidigt här, det är ju... Det är mycket poäng, ja. Och i det här ska man komma ihåg då det här med Tysklands roll från det första världskriget egentligen. Mm. Och det här jävla stöket med den här järnvägen som de inte skulle ha då, och tyckte de måste sina kompanierna. Mm. Och det här handlade ju om de kolonialväldes frågorna. Ja, det är ju inte många som vet, men det första som sprang i luften där. Någon järnväg alltså. Ja, det var järnvägen österut. Ja, första där ville de inte veta av helt enkelt. Ja. Då. Och det kan man ju kanske förstå om det var så att man levde på kontrollen av strategiska naturresursflöden. Ja, alltså, man hade kontroll överallt. Och, ja, man hade kontrollen på sjövägen. Ja. Det var inte mycket. Mm. Och det var ju liksom själva, och det är ju samma krafter som startar FN och det, eller Förenta Nationerna då. Mm. Och det är samma krafter som ligger bakom skapandet av Israel. Det är ju liksom inget annat. Och det ska man ju ha klart för sig, vilken roll som Havara Agreement och Adolf Hitler och de här spelade i det här egentligen. Det är ju inte riktigt som folk i allmänhet har uppfattat saken. Så kan vi ju säga i alla fall. Så behöver vi inte gå in så mycket mer på det idag. Men ja, det är vad det är, och Tyskland måste hållas nere. Det ska inte vara så att Tyskland kan bli någon sån här... mer eller mindre europeiskt handelscentrum. Ja, exakt, motor, med då Kina och Ryssland som partners. Ja. Det vore ju åt helvete för England. Liksom. Och då måste du skära av dem från Ryssland. Exakt, ja. Och England måste ju på sin sida nu anpassa mun efter matsäcken. Alltså de har ju den produktion de har, så att säga, i form av realvärdeförädling. Och det i sin tur innebär ju att då kan vi inte ha City of London som funktion i det här, och det kommer att upphöra på så vis. Det är också helt säkert. Ja, det är en lång historia det här som ska vävas ihop. Det är det. Och vi har våra vikingar. Nu är det vikingar. De verkar inte vilja ge sig i medierapporteringen. Nej, ständigt dessa vikingar. Ständigt denna vässla är det ju annars. Alltså i Ture Sventon. Nu är de vikingar. Ja, exakt. Nu är det vikingar igen. Och det är pre-viking. Ja, visst. Det är som jag har sagt. Det är den där myt- och legendtiden som är så fluffig i målbeskrivning. Där vi inte vet någonting egentligen, kan man säga. Faktiskt. Nu det... har en historiker... En av de mer skarpa, sa man ju inom visa av Karl Gerhard. Det kanske var ett pik åt historien. Det fanns andra som inte var så skarpa. Så kan det absolut. Så kan det ju vara. Så kan det. Mm. Jaha,
Vi kommer aldrig att förlåta, sa ju Margot, och Storbritanniens globala glansdagar är över, skriver man på DN. Mm. Och ja, jag vet inte, det är väl inte sådär precis det som man har stått kunnat läsa där, alltid som kommer i den här artikeln då. Att tanke på UK som en bro mellan två kontinenterna dog ju egentligen med Brexit-omröstningen 2016. Inte bara hade britterna frivilligt spärrat av det ena brofästet, vilket gör själva idén om en bro ganska meningslös. Utan mycket av den amerikanska politiska eliten betraktade utträdet ur EU som grovt ekonomiskt, politiskt och strategiskt misstag då. Och misstag av den grovleken får sina konsekvenser. Framförallt att man nu betraktas som en mindre viktig, att man betraktas som mindre viktig i alla avseenden. När Boris Johnson försökte ringa Joe Biden för att tala om att tala om talibanernas framryckning i Afghanistan, dröjde Biden 10 dagar med att ringa tillbaka. Och man kan säga så här, när man skickar sådana signaler i Dagens Nyheter, mm, då är det någonting som har hänt. Mm. Och vi glömmer ju heller inte, det är inte, det var inte bara det att man var inte förlåta, men hon sa ju även i Margot då, hon sa ju att man har inga folkomröstningar som man inte, om man har, inte har förberett om egentligen. Nej. Nej, men okej då. Fint. Och den omröstningen var ju alltså 16. Mm. Och då var det så att säga ändå folkomröstning. Fast att det inte var väl förberett. Mm. Och i samband med det var det ju faktiskt någon som uttryckte sig om sina stämningen på sina arbetsdagar. Va? Mm. Och det här var en alldeles särskilt dålig dag, ja, det i hans yrkesverksamma liv. Det var den värsta dagen i hans yrkesverksamma liv. Ja. Mm. Så är det. Ja. Vi nämner inte hans namn, för jag tror folk kan räkna ut själva vem det var. Så. Och annars kan man ju faktiskt bara googla. Man googla det. Den, eller kolla på bloggen. Ja, den sämsta dagen i mitt yrkesverksamma liv, tror jag det är. Kan man skriva så. Så går man och så kan man ju dra in Brexit också för säkerhets skull. Får man se vad som kommer. Ja, det behövs knappt alltså. Nej, knappast. Men... Jaha, Tele2 Deutsche Telekom är överens om att sälja T-Mobile i Nederländerna. Köpare i flera fonder som står under förvaltning av Apex Partners och Warburg Pincus. Warburg? Warburg. Det känner jag igen. Ja, det gör jag också. Yeah. Det fanns en som byggde en Nobelbibliotek som hette det. Så fanns det någon som satt i svenska riksdagen där. Med Wallenberg. Så fanns det någon som bildade Federal Reserve. De var där också. Det var de. Och sen, jag tror de dyker upp i den här stats- och offentliga utredningen 1999-20. När, ja, med utredningsledaren Persson. Göran i förnamn. Göran, ja. Med G dock, inte J som nej, sin föregångare. Och det var ju bra, eller, för han blev gruvligt torterad. Eller som mormor sa, det där namnet har vi provat förut, det gick inte så bra. Inte för Göran med J i alla fall. Det tenderar att gå åt samma håll för Göran med G också. Ja, faktiskt. Det är lite komiskt. Han vill prata klimat, ja, men hur, och alltså, annat. Ja, men det är ändå lite sådär, ja, ska vi säga... Inte bisarrt, men lite paradox i det. Så nu, ja, kommer näste, det, man. Ja, nu kommer näste liksom. Ja, ja. Ja, förra var riksfogde, mm, och det gick ju sådär. Man undrar och lite. Och tror du inte att den här jäveln hamnar högst upp med den största penningtvättsskandalen på jordens historia? Mm. Ja, alltså, jag vet inte, som man säger, nu är det ju straffpåföljderna är ju lite annorlunda. Men det är ändå i paritet, skulle jag vilja påstå. Ja. Och man undrar lite över universums sinne för humor alltså, när det går igen så här. Men ja, det är som det är. Det var ju samma hand vi hittade Clinton med K. Ja. Alltså man, det är, ja. Märkligt. Mycket, mycket märkligt. Men det är som riksdagsdirektören. Mm. Nej, men. Ja. Sune Clinton med K. Jag kommer inte ihåg det. Nej, inte jag heller. Ja, det är helt roligt. Det är det bra. Det är också miljöargument. Ja, ja, fan, är det miljö? Så chockhöjningen, 20 spänn milen för att ladda elbilen. Äntligen. Alltså, nu kan vi få fart på prishöjningen på dieseln. Alltså elen kommer diesel, aldrig upp. Diesel måste upp till 50-lapp innan nästa vecka är slut. Ja, tack. Ja, tack. Mm. Jag har gjort under för skattefinansieringen också. Mm. Skatteintäkterna. Ja, precis alltså. Jo fan, 50 kronor diesel, det tycker jag. Bönderna kommer jubla. Ja, precis. Alltså. Åkarna också. Ja. Ja. Bönderna kommer jubla. Ja, precis. Ja. Sen har vi de här lite negativa typerna då i kommentatorsfälten ibland. Liksom, man får liksom, jag vet inte, kan man vara så där blindstyrig som att det liksom ser att det här är
riggat. Ja, det kan man absolut alltså. Det går inte att komma ifrån, men... Alltså det är ju det här med äga. Folk vill gärna äga sina saker. Och visst, fine, alltså det är inte det. Jag motsätter mig inte det ändå, men... De verkar inte riktigt ha funderat igenom det här med ägande på djupet. Vad vi egentligen i verkligheten kan äga. Vad ägande faktiskt är för någonting. Och vad det innebär. Och... De vill bara äga massa saker liksom. Om någon annan ska äga det så inte de kan äga. Men då får de panik. Ja, alltså man kan ju tycka. Alltså, vad är ägande för något? Mm. Vad är ägandet värt utan andra människor? Så är det också. Finns det inga andra människor det är något, så äger du allt. Ja, precis. Så det där är... Det är lite halvt tröst. Ja, alltså det är det. Hur svårt ska det här vara egentligen? Ja. Eller behöva vara? Mm. Det är... Man undrar. Ja. Men vi lär få återkomma till det. Vad det lider. Ja, alldeles säkert. Mm. Så är det på det viset. Faktiskt. Wallenbergs EQT köper storpost i Storytel. Och man skulle väl kunna... tänka sig så här att må ju varit en dålig dag när det här med Brexit blev klart. Mm, för någon. Ja. För någon, det var ju helt säkert sådär, men det lär ju ha funnits en annan dålig dag sedan dess. Ja, faktum är att det kan till och med tänkas att det var ett sämre dagar efter den dagen. Precis alltså, och det kan ju vara så till och med att man nu ska hjälpa till att rätta upp det man har ställt till med. Vad som man vill och det får man dessutom betala för. För att smärta till skada liksom. Ja. Ja, det är lite intressant så faktiskt. Absolut. Intressant att säga vad. Men då är det fortfarande många människor som tror fan, det blir bara värre, nu tar de alkohol. Men nej, så är det inte. Det får vara, man måste liksom bryta ner saker lite grann och titta ja, på Ja, de har kvar sitt ordspråk. Vad jag vet, de tar bort det. Precis. Och de blir synligare och synligare och synligare. För varje dag som går. Och verkar mindre och mindre och mindre. SvD drar till med, undrar om kineserna förstår vad de ger sig in i. Det kan man säga är en frågeställning som... Det svenska folket kanske köper på det viset. Men ingen annanstans så köper de det längre. Nej. Där har de fattat att Kina har träffat talibanerna sedan lång tid innan. Det här är planerat så det räcker, blir över och koordinerat. Och varken Kina eller Ryssland drog sig ur. Det gjorde inte det. Nej. Men det gjorde Saudi och Sverige och USA och en flock andra. Mm. Och så säger jag. Alltså svaret på den frågan, undrar om kineserna förstår vad de ger sig in inför omvärlden, är kort och koncist, ja. Det gör de högst troligtvis. Ja. Så är det. De har nog faktiskt bättre koll på det där än många andra. Mm. Sen händer det något kul här faktiskt. Mm. Från entreprenad.com, alltså kan de återstarta gruvan? Vilket lustigt alltså. Mm. Mitt i cementkrisen. Mitt i cementkrisen, ja. Mm. Märkligt det där. Det verkar liksom som att det är för mycket monopolsituation i till exempel på i Cementa-frågan och det verkar även vara så när det gäller då LKAB och så här. Man skulle kunna tänka sig att om man ser till att det inte finns så mycket utbud så att säga så så finns det inte så mycket utbud. Nej, då får man ju ta det som stått ut. Ja, då blir ju priserna högre då. Ja. Sådär. Och då är det väl bra att kontrollera till exempel Atlas Copco eller cementen eller sådär. Kan ja, vara. Vissa. Ja. Det är bra. Ja. Om man nu har men det verkar ha slagit mot dem själva på något vis det här med cementen. Ja, helt klart. Mm, det verkar inte så bra. Som sagt, det... Men nu kan de återstarta gruvan här? Det verkar ju, kanske det löser sig på något vis med den där cementen då på annat sätt. Det får vi hoppas, för annars blir ju svaret helt givet att de inte kan återstarta gruvan. För det går en hel del betong till gruvnäringen. Ja, så är det nog. Jaha. Men så som sagt, på det där med då fick vi då en sån här betongtillverkare som köper hamn då i Nynäshamn alltså. Och det där har ju byggts ut något ordentligt också dessutom, men det är inte
de intressena som är i farten nu som har stått för det, utan tidigare har du sådana intressena i de här sammanhangen varit då familjen Wallenberg, och det har mest varit med avseende på Nynäs Petroleum i det här. Men nu är det något annat verkar det som är, ja, i farten. Och dessutom finns det då ett kalkbruk in i Stora Vika, inte alls långt ifrån Nynäshamn dessutom. Dessutom, ovanpå allting här. Så ja, det är ju här är ju lite speciellt kan man säga. Mm. Jävla nedlagt alltså, så de är jävla anläggningar som alltså. Och det är ju inte så långt mellan Gotland och Nynäshamn heller. Nej, kanske precis. Kanske därför det går en färgelinje. Ja, det kanske kan vara därför, ja, precis. Du, så hade vi då en fiffig liten kommentar här, ja, som vi måste ta och läsa upp. Då. Så vi gjorde faktiskt ett inlägg av den i den här frågan, och den är väl värd att beakta. Och ja, vi hade väl tagit det från andra hållet lite grann, det här med bolagen och hur det här egentligen sitter ihop då i vanlig ordning, inte det här. Men här kommer en annan aspekt på det. Den är väl så bra, va? Ja, ska du läsa det? Det kan jag göra. Ja. Då skrevs det så här. Tänka sig om det hade varit så fiffigt att det fanns en tillsats i form av slaggprodukt från järnindustrin som gör att man inte behöver lika mycket cement och därigenom mindre kalk för att tillverka betong. Tänk om det också vore så att det redan används runt om i världen för att slippa bryta lika ofantliga mängder kalksten för ändamålet. Tänk om det också vore så att i Sverige har man skitit i att nyttja denna slaggprodukt med syfte att vinstmaximera kalkbrytningen. Tänk om Thomas Cement har en sådan slaggprodukt som heter Ground Granulated Blast Furnace Slag, som dessutom lagerhålls just i Sverige. Skulle man, om detta var verklighet, vilja få till en förändring i den gällande ordningen inom kalkbrytningen i Sverige då? Detta är givetvis bara konspirationsteorier och går inte att belägga med information som finns någon som helstans. Eller, vänta här, och så är det en länk till ett dokument ifrån det här företaget som nämns, Thomas Cement. Och det dokumentet säger vad det finns så. Ja. Det används alltså från järnproduktion, järnslagg. Använder de alltså i betong och cement. Men inte i och där har ju vi varit inne på det här spåret då istället. Vi tycker då att det är ju häpnadsväckande av MSB alltså. Oj. Och missa att, så att säga, det är fantastiskt, ja, tillgången på strategiska produkter. Det kan man säga, så det är själva grundkursen i det här. Att det måste man ha då i händelse av till och med svårtider och sådär. Och då undrar man ju hur det kom så att de missade det så totalt. Det är ju lite speciellt. Ja, alltså till och med för att vara en svensk myndighet som ändå är skapade för att göra ju sådana missar. Och teatern är ju, den börjar ju lukta skit då när det står i Svenska Dagbladet att de missade det här och den här cementfrågan rätt ordentligt, för de var så upptagna med Nynäs Petroleum. Mm. Ja. Och för Nynäs Petroleum, de har någonting som heter bitumen. Mm. Det har med asfalt. De har nämligen ett asfaltsmonopol också för säkerhets skull. Har man det innan så vill man gärna ha det andra också. Ja, precis. Alltså, precis. Vad är det för jävla utveckling om man inte tar alla monopol? Ja, absolut. Självklart. Mm. Ja, och där ser man ju ganska tydligt att det är inte svårt att få ihop det här med Nynäs Petroleum, och så kan man leda det där ända bakåt, alltså hur långt som helst. Alltså. Ja, alltså. Och ända bak till Ostasiat i Göteborg kan man säga. Och Stora Kopparberg och hej och hå. Och sen naturligtvis då, vad finns det då i Venezuela som det här handlar om då? Vad finns det för någon telekominfrastruktur? Vad finns det för någon kraftförsörjning och så vidare och så vidare och så vidare. Så vad det här är för någonting egentligen, det är ju bara liksom en nyans eller en aspekt eller en infallsvinkel på samma grundläggande problem. Exakt, så. Och det där måste brytas upp. Det är vad det handlar om. Hamnar på samma och det är väl precis som vi har sagt under, ja, jag vet inte hur länge. Du har sagt längre än vad jag har gjort. Ja, men vi kan väl säga så här att när det gäller det här med Ericsson till exempel, att det kommer huggas upp. Mm. Ja. Jo, och är det möjligt? Man kan ju säga så här,
Eller så kommer det sättas under någon form av internationellt fögderi. Det var vad som står till buds. Liksom. Det blir ju samma sak. Liksom. Det kommer inte vara en enskild part någonstans som sitter och utnyttjar allting på hela planeten som det har varit nu. Det kommer liksom inte att hända. Mm. Så är det. Och så kan man ju tänka sig, hur stor inverkan har då det här på svensk näringsliv och så vidare. Och det ser vi ju här nu. Alltså, det är ju enorma. Mm. Jag menar 400 000 arbetslösa om det skiter sig med och så vidare. Om man nu inte byter då och börjar använda en annan sorts betong då helt plötsligt. Ja. Och den visar sig som finns i slaggprodukter på järnmalm. Mm. Järnindustrin, det är fantastiskt. Ja. Vi har ju några år hållit på med den här järnmalmshanteringen då. Alltså. Ja, så har vi järnmalmshantering i Sverige? Det var som fasen. Ja, jag har läst det i alla fall. Jaha. Men det kanske vi inte har. Men då blir det ju ännu konstigare att vi inte använder sånt. Ja, det är ju. Om vi har det liksom. För det kommer ju från Tyskland. Här. Ja. Ja, det där Heidelberg cement, det sitter ihop på något vis i någon sån här konglomerat. Jag tror du nämnt det någon gång. Ja, det har varit uppe på tapeten. Så. Ja, nej, det är bra med det som man kommer ihåg. Ja, det är faktiskt. Ja, precis. Man har inte lust att stå och bara hoppa här och bara skrika. Bara, fan, kom igen. Jag var faktiskt en gång nere i Kurra, så alldeles norr om Venezuela, och lastade asfalt till Nynäshamn. 30 000 ton. Jaha. Ja. Varmt så in i allt. Men det var skön. Det var schysst sköra 19 dygn. Det var 500 tog jag. Jaha. Du, på tal om skeppslaster och såna här grejer. Mm. Fraktkedjor. Ja, visst, precis. Mm. Alltså, fraktkrisen slår mot Ikea. Mängder av varor slut i lager. Är inte det jävla oflyt? Det är ju en jävla osis alltså. Det är helt... Det är så oturligt så... Det ser nästan ut som de är oförberedda. Ja, alltså... Ja. Men, men hur skulle de kunna vara förberedda på en pandemi som kraschar allt och alla och... Ja, men det måste vara någon som har snott där, eller så att säga, momentet eller kraften i den här pandemin på något vis, och rikta om det på något vis, så måste det också ha varit. Det verkar faktiskt absolut. Så, alltså, det verkar, och nu sjunger den skiten på sin sista vers också. Och men precis. Gud vad gött det ska bli alltså. Ja, exakt så ja. Det är man ju lätt less på. Jag har stor risk för variant som vaccinen inte biter på. Skulle inte bli förvånad. Nej, men alltså. Då skiter vi i vaccinen. Ja, men precis. Ju mer vaccinerade personer umgås med ovaccinerade, desto högre blir risken att det uppstår en virusvariant som vaccinerna inte biter på. Jag skulle inte bli förvånad om vi är där om ett år, säger Uno Wennergren, professor i teoretisk biologi. Det finns en hel del saker att säga om det här. Den här artikeln i Aftonbladet alltså, men jag tror vi bromsar oss lite där. Ja. Vi tycker att covidiotin är intellektuellt som den har fått mer uppmärksamhet än vad Jonas Gardell nästan. Ja, liksom. Precis, alltså, det är liksom alltså. Bara nej. Låt den dö sin sotdöd och så får folk hantera det, men fan de klarar av och gör det liksom. Ja, ungefär så. Jaha, och det drar ihop sig i Arizona. Mm. Ja, men det har nog ändå valfusk på något sätt. Men det finns inga bevis. Inga bevis där. Och därför så... Och nu är det ju senatorer och grejer som är i farten här. Alltså, nu är det inte frågan om att... Snäpp upp liksom. Nu är det liksom tjurigt. Nu går inte liksom att förbise så här. Alltså. Det är presidenten nästan nu. Ja, han är ju för sig ganska samarbetsvillig ur en rad perspektiv. Ja, han gör faktiskt sitt bästa för att komma till rätta med. Ja. Nästan snudd på så han försöker rätta till sin egen valseger. Fast han är ju inte någon president sådär. Så att men det får vi låtsas lite grann till. Han har den rollen han har. Vi låtsas lite till i alla fall, så är det. Och det är ju många sådana här högre statstjänstemän som uttalar sig och tycker att det här är ju liksom allvar. Det här är inte som att sno en jävla kaka på en marknad. Liksom, utan det är ju fan att sno till hela valet. Det innebär ju att hela rättssystemet och hela så att säga, konstitutionen och allting är i fara. Ja. I och med det här. Så är det ju. Mm. Ja, så är det ju. Mm.
Det går och inte framåt. Hur det är i Sverige, det behöver vi inte berätta egentligen. För det måste alla börja förstå. Mm. Vad det här är för någonting. Och det här gänget som sitter i Rosenbad, alltså, de är en sorglig samling. Det är en sorglig samling människor. Det är randefattigt. Så, ja, det är riktiga jävla själsliga pygmer helt enkelt. Jävla sopsnokar, eller hur? Ja, det är bara så. Jaha. Nu ska då The Guardian säger att talibanerna visar på faran med när det här med personliga data börjar komma på driven. Mm. De har ju sån här... Tänk att det blir så. Det blev så ändå. Alltså. Att det är påvisat. Ja, ja visst. Alltså, The Guardian tyckte... Ja, det var ju lite så här... Det var ju otippat. Vi drog den där fartkamerorna. Och Trafikverket. Ja, men sådär ja. Det är ju så. Men ja, dessutom bakom så är det så här att USA då säger att de samarbetarna säger att de samarbetar med talibanerna om att säkra då sådana här ytterligare flygturer från Afghanistan. Och det är ju bra naturligtvis. Ja, det är klart. Ja, alltså det är samarbete förespråkar ju vi. Mm. Så är det ju. Ja, och... Men de som är så att säga mera för den djupa staten, de är inte lika förtjusta i det. Nej, det är inte lika. De tycker det är helt värdelöst alltså. Ja. Och ja, men vad kan man säga? Det är bra om amerikanerna kommer hem ett stycke. Ja, det är väl jättebra. Ja. Så slipper ju Biden så där och kolla på klockan och få massa... Och då blir de andra glada också som är där. Ja, alla blir nöjda med dem. Vi kommer hem och de vill inte ha dem där. Men hur svårt ska det vara? Ja, visst. Och sen kan då Biden sluta fred med... Kineserna, hur fan ska han göra det där? Det är svårt. Han sitter ju lite tassigt till där med de här med Hunter Biden och de här pengarna. Mm. Alltså, det är inte så jävla lätt att förklara det. Alltså. Nej, det på ett politiskt trovärdigt sätt. Nej, alltså, på andra sidan kanske man kan köpa det då och, om man så att säga sluter fred på alla fronter. Ta ut dem, folk i kriget. Ja, då gör han ju det. Så alltså, då är det väl fine. Och sen får han helt enkelt åka hem och ta hand om det här valet då. Och det kommer ju inte gå så bra då. Där kommer det ju skita sig. Där är det liksom färdighaft. Där är det liksom färdighaft. Ja. Och det värsta är ju, han kan ju liksom inte ens säga att han inte visste någonting. Han har ju så att han hade den största valfuskningsmaskinen i världshistorien. Det var han uttryckte det. Ja. Det är ju sån det är bara. Ja, det är ju lite så faktiskt. Jaha. Som sagt, en lång rad restriktioner slopas den 29 september och vi säger, som vi har sagt, att det skulle ske hej då covid-19. Ja, och så lämnar vi bara det där. Ja. Fan, jag är så trött på den där jävla covid-skiten. Och Lena Hallengren har gått ner mycket i vikt, kan jag säga. I alla fall när man ser på bilder då. Tänkte han då. Sås det inte att hon hade bröstcancer? Jag vet inte. Jag får mig det var något. Inte, och det kan jag säga, det är inget jag önskar henne, absolut inte. Nej. Inte så. Alltså, det... Jaha. Och Boris Johnson, han bryter sina vallöften om att inte höja skatterna. Ja, naturligtvis. Han vet hur man spelar för att vinna. Ja, såklart. Tror du? Han vet att, tror att man ska sitta där och skära emellan på allting. Ja, som man har gjort i... Den tiden är förbi. Den tiden är förbi, liksom. Ja. Så enkelt. Han har blivit turkisk kommunist. Ja, så gick det. Ja, sådär. Så att det... Ja, det var ja. På skattemyndigheten så... Ja. Ringde sig själv i 55 timmar för att slippa jobba. Och då dök det genast upp någon på Försäkringskassan. Eller om det var Arbetsförmedlingen som hade ringt sig själv 80 timmar. Är det alltid någon jävel som ska vara värst? Eller? Ja, vad ska man säga? Och då kan man ju säga så här. Den här liraren som är inte så pigg på att jobba då på Skatteverket. Mm. Känns inte han lite som ett riskmoment för verksamhetens integritet då? Att han kanske skulle kunna åta sig vissa andra tjänster så där och kanske rikta verksamheten lite politiskt? Eller... Han verkar hyfsat flexibel i... Hur man ser på sin arbetsuppgift. Om man ja, men han har lite lättsinnigt förhållande till det här. Väldigt svenskt. Ja, men faktiskt så.
Ja, Myanmars skuggregering förklarar krig mot juntan. Ja, men då sa, då är det kört. Nu blir det inte krig. Nu smäller det. Ja, visst, med fan på att de drar kärnvapen också. Blir, ja, det tror jag också. Nu kör det igång. Ja, nu är det på gång. Nu kör det igång. Nu kommer kriget. Ja. Nej, men det blir inte så mycket krig och att det står en snubbe i TV-rutan och säger vi är arga på dem. Det är inte ens Lars Bern kan tro att det ska bli krig längre. Alltså det är... Nej. Fan, alltså det där är tjurigt alltså. Det är tjurigt i Myanmar. Så kan man också säga. Men sen det är ju lite Myanmars skuggregering. Vad är det för jävla regering? Vad är det här för uttryck? Ja. Finns det, vad är det? Vad är en skuggregering? Vad innebär det? Finns det en just nu råder militärt styre grundat på den lagstiftning som finns i det här landet. Så jag vet inte vad fan det här är för någonting. Ja. Skuggregering? Ja, väldigt märkligt. Ja. Det låter rent utav konspiratoriskt helt enkelt. Ja, och tittar man på SVTs artikel i ämnet då det är ju rena jävla, jag vet inte vad liksom. Jag har inte tittat på det. Jag såg den i flödet. Ja. Chipbristen kan leda till storvarsel i Sverige dock. Och det undrar ju vän av ordning då. Vadå storvarsel? Hallå? Ungefär typ. Har inte vi något jävla MSB eller vad det heter där som ska ta hand om det? Då kan man ju säga så här. De har missat asfalten, de har missat betongen, de har missat stålet, de har missat elektroniken. Nu undrar jag vän av ordning snart här, vad är det de har gjort egentligen som har lyckats med då? Det ser ut som Sveriges insats i Afghanistan. Ja, full pott på ingenting. Ja, men det är väl alltså igen då, svensk standardmyndighet, deras uppgift är att missa saker och ting. Ja, men de har ju missat mer än så, de har missat det här med ackumulera räntekostnadstillväxt och skuldmättnad. Ja. Och redan sen är det bara kört. Missar du det så missar du allt annat också. Ja, jo. Men... Så det är ju som det är. Men så igen, alltså de här myndigheterna verkar ju mer och mer vara designade för att missa massa saker. Typ det de är satta för att hålla koll på. Ja. Det är mycket svårt liksom att få ett annat intryck av det här när man börjar kika på det. Från turistattraktion till kassako. Här är opiumets historia i Afghanistan. Det är en artikel från Sveriges Television. Det är det. Med en liten fil. Ja. Man får på minuter från oss. Ja. Det var inte så mycket CIA tror jag. Var det? Nej, det var ingen CIA alls faktiskt. Det var samma det där liksom. Man kan väl säga att men de sa att när de invaderade då började det öka i alla fall. Så är det faktiskt. Så om man följer kronologin i den här filmen så ser man i alla fall när några saker sker och så vidare. Och det verkar ju precis som att själva syftet har varit som med svenska myndigheter i alla fall. Göra precis det omvända i förhållande till det man så att säga, talar om att man håller på med. Ja. Det verkar vara lite så. Ja, och sen, jag kommer inte ihåg exakt, men ja, de berättade ju den här filmen om när talibanerna tog makten liksom. Och då jävla odlades dopium här. Och så gick det några år och så förbjöd de det. Ja. Och då blir det nästan noll liksom. Men sen invaderar USA. Man kan väl säga att den filmen går över just det tidssegmentet oerhört snabbt och kvickt. Ja, och drar ihop det till vad det var. Ja. Och så slutsatsen måste bli, varför gör ni så här då? Alltså slutsatsen utifrån den filmen är alltså att man skulle aldrig stoppat fingrarna i det här. Man skulle låta talibanerna hållas. Och man skulle försökt ha kommunicerat med dem istället. Men det verkar vara slutsatsen. Ja. Och det verkar inte vara så att det var, vad är det, 30 biljoner dollar? Ja, vad det nu var. Triljarders triljoner. Ja, jag kommer inte ihåg. Det är sådana löjliga siffror som inte är värda att komma ihåg. Ja. Jaha, och vad ska vi säga här egentligen? Tänk om det framkommer att hela skiten egentligen har haft helt andra syften än vad som har uppgivits. Det var just vad vi sa, va? Både när det gällde Afghanistan och när det gällde svensk myndighetsutövning, alltså Stockholms byråkrati. Jag tror det är liksom lite det av
Ja, det är liksom kärnan i allt, ja, det här. Ja, när det gäller hela samhällsbygget. Lite grann är det så där. Och enskild nyttomaximering, det bygger ju inte sällan på informationsfördelar. Mm. Och det innebär ju då att då är det bra om de andra då som ska drabbas lite vilseledda här. Mm. Det måste man ju säga. Ja, det är ju ingen nackdel. Det är ju ingen sådär, men det är lätt att förstå att den som gör bäst affärer är den som har bäst information. Om jag vet vad du ska göra så vet jag vad jag måste göra från upp dit jag vill. Ja, men eller hur? Ja. 2016 kriminaliserades Frankrike sexköp och blev därmed femte land i världen för att göra köp av sexuella tjänster olagligt. Lagen är av svensk modell. Tänker vi efter här lite grann här. Frankrike att ha lagar av svensk modell, ja. Du, han fick någon sån där jävla utmärkelse också. Han, det fick han. Det fick han. Sån hederslegionen fick han. Ja, ja. Och sen det är med sexuella tjänster och så. Det är populärt i Hollands business. Ja, men det kan väl vara så. Alltså, det är ju enormt... Det är ju praktiskt om det är olagligt. Ja, precis. Det är ju enormt viktigt för Sverige att vi försvarar vår lagstiftning. Vi var ju först i världen med att införa den här typen av lagstiftning, säger justitieminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, till Sveriges Radios Ekot. Mm. Stort dem och litet organ. Ja. Ja, jag vet inte. Var det verkligen någonting att skryta med, Morgan? Ja, som sagt, varför gjorde man så där? Man kan ju säga det att om det är Hollocks business och politiker så är det ju det. Så är det ju det. Och då kan man ju säga om det är olagligt så blir det ju inte så bra, nej. Det blir inte svårare att utöva utpressning mot någon om det de har gjort klassas som olagligt. Det här är inte skitsvårt att förstå. Nej, det blir nästan lite banalt, va? Ja. Lite varning åt det hållet. Det är det. Mm. Jaha, vi är inne på den japanska den kejserliga familjen där då, va? Imperial family. Ja, imperialism och grejer. Jag missar det riktigt. Ja, Och ja, de tänker då importera, höll jag på att säga, men adoptera. Och då kom ju faktiskt, det var ju faktiskt ja, samma man där, Håkan Nilsson, som gjorde de här tröjorna till oss också. Mm. Som kom i den förtjänstfulla affären. Då kan väl kontakta Ulf Kristersson för lite konsultationshjälp. Han tar säkert ingen högt arvode heller. Det räcker med en central lägenhet i någon stad bara sådär. Så. Ja. Det är klart. Jo. Ja, men jag vet inte, det där är... liksom bortom löjeväckande nu. Men å andra sidan kan man ju säga så här också. Den här sällsynt korrumperade kejsarfamiljen då som nu börjar schackra med det här. Och ska importera, höll jag på att säga, men i alla fall adoptera. Ja. Det kan man ju säga. Sen fattar de inte nu i Japan att det här är liksom rena lyteskomiken. Då vet jag för han alltså. Ja. Oavsett vad de fattar eller inte, så kan vi nog säga att den imperialistiska familjens dagar är räknade. Ja, det är ju så. Mm, i alla fall i den positionen. Ja. Så det borde väl tacknämligt. Och det ska de vara glada. Det var ett jävla liv. Ja. Liksom. Det är bara att göra sig av med det där skitiga teaterspektaklet. Alltså, det är inget annat. Det är ingen Disneyfilm det här. Nej, liksom. Det är kungar och prinsar och kejsar och bla bla bla. Ja. Jaha. Kinesiska ambassaden kommer inte att tysta tre själsliga giganter, alltså. Men så, lobbyister och spindoktorer på olika såna här tankesmedjor. Och eller det kan propagandafabriker man, som man kan kalla dem också. Så kan man också kalla dem, ja. Ord är viktiga. Ja. Så är det ju. Mm. Och vad ska man säga egentligen? Man kan säga att han verkar lida av hybris. Nej, det kan man säga. Det kan man säga. Det fanns ju en skrivning i den här artikeln då som handlade om att det var ett gäng högmodiga. Jag kommentar. Jaha, det kanske gjorde det. Ja, jag la en. Ja. Citera in artikeln liksom. I alla fall så här, ja. Ja. Kan du ta din kommentar där då? Kanske. Det kan jag göra lite grann så här. Alltså, de har inte öppnat sig.
det kommer. Det står ju alltså så här då i det som kinesiska ambassaden då skrev att we cannot help but be reminded by Frivärd that there are a handful of self-obsessed people in the world that believe without them the earth stops spinning and the world stops existing. Och så står det lite mer då liksom. Mm. Och då skriver de så här att ja, det kommer upp massa rutor som följer texten. Då skriver de så här då, fritänkt och Frivärd heter de, ja. Ambassaden skrev även att jorden kommer att fortsätta snurra utan en handfull självupptagna personer, underförstått Frivärd. Och jag skriver så här, en del vill så gärna vara i centrum av någon anledning att de lätt förstår under sin faktiska förmåga. Ja, lite så. Mm. Det fanns ju trots allt ett fåtal svenskar. Det fanns trots allt ett fåtal svenskar. Och det är helt omöjligt att tro att de här tankesmedjehjältarna skulle ha missat att Kinas ambassad har uttryckt att det finns ett fåtal svenskar som på brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det vill man inte. Nej. Men exakt. De måste veta det. Och vet de inte det så är det tjänstefel. Ja. Kan de sitta där som propaganda, ursäkta mig, tankesmedjehjältar, ja, så är det deras uppgift att veta sånt och ha koll på sånt. Mm. Mm. Det här är helt... Ja. Ja. Men man kan väl också säga så, jag är inte helt övertygad om att de också är görnöjda när de skrev det. Nej. Det kan ha varit någon som tyckte det. Det kan mer ju vara så, ja. Precis. Att, ja, ja. Så är det, va? Det ska man aldrig utsluta. Ja, vi är lite inne på den här ryska historien då, naturligtvis. Sankt Petersburg och Peter den Store och nu var det inte det bara. Det var även så att det var Petrus i bibliska sammanhang som fanns i det här. Och sen var det ju Lenin, då är Leningrad och samma sak med Stalin och Stalingrad. Hur själva så att säga, man har satt namnen då på olika städer och historien och varför och så vidare. Det är lite bra att följa det här, för det är också någonting som ni vet, jag har ju den här ryssofobin, den är ju gammal. Den är mycket väl etablerad här. Och det kan vara bra att ha koll på de där delarna lite grann. För det här är någonting som helt säkert kommer tillbaka nu. Ja. I alldeles snart, helt enkelt. Faktiskt. Och ja, det är Lenin, utpassering till Östersjön och var vi nu befinner oss helt enkelt. Och varför Sankt Petersburg en gång kallades för Leningrad. Och ja, ni vet ju den här belägringen av Leningrad under andra världskriget och så vidare. Ja, och det är ganska bra att ta till sig lite av det där, för det kommer en massa här nu. Och ja, om det kanske är till och med den här veckan, men det kommer alltså, Sankt Petersburg har haft brinnande arkiv om det säger som så, men de är inte dumma i huvudet, så det kanske inte spelar stor roll om det säger som så då också. Ja, jaha, ja, vad ska vi säga nu då? Det är Lamemo Fauci, så säger jag nu. Ja, jag vet inte. Det verkar ju jobbigt det där. Och det är ju sån här FOIA-dokumentation, sägs det då också. Mm. Det är Freedom of Information Act som har slagit till igen då. Och jag vet inte om det är samma gamla vanliga part i det här. Men i alla fall så, de här dokumenten innehåller bevis då om att Amerika har, USA har så där, finansierat coronavirusforskning och då den här gain of function grejen då i det här och nere i Wuhan och det är ju liksom inte sådär och Rand Paul har då, det är väl inte helt kors ju. Nej, och Rand Paul har då uttryckt rakt ut nu liksom att nu måste det bli en utredning på Fauci eftersom man sitter och ljuger inför kongress och senat, va? Och det duger inte helt enkelt. Nej. Det får vara någon jävla måtta här nu, och det är nu det här händer. Och faktiskt, ja, som sagt, det kommer att bli, ja, lite speciellt helt enkelt. Mm. Och in det här krigföringen i Myanmar. Alltså vi citerar den här finske generalen. Överbefälhavaren, ja, precis. Och han, vad innebär det i Myanmar det här som har hänt egentligen? Vi kan ta från grunden så här. Den främsta försvarslinjen går mellan öronen på individen. Det är där. Så. Det måste man tänka på nu här. Det handlar inte om något annat. Mm.
Det handlar inte om en massa stökiga lallare som ja, ska klä sig i svarta kläder och spela ja, mangas på gatorna med några jävla vapen. Liksom. Det är inte modellen alltså. Den tiden är förbi. Ja, den tiden är kraftigt förbi alltså. Och några jävla provokationer hit eller dit, det kommer inte bita i de här sammanhangen. Nej. Det här är koordinerat. Ja, ja. Helt säkert. Det är ingen slump att man har Dominion-maskiner. Det är ingen slump att Carl Bildt finns insyltad i det där. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Nej. Och det är möjligt att de kan säkert få upp någon liten skärmytsling här och där. Liksom. Och att hon tog kärringen där som var hövding senast då. Fick Nobelpriset och ja, så vidare. Ja, så ja, det, ja, det är ju... Ja. Ja. Och nu heter... Det är bara vad det är. Ja. Och det ska hem till Sverige, helt enkelt. Jaha. Så. 2021... Arizona Election Procedures Draft Analysis. Ja, vad ska vi säga? De har bekymmer med 170 olika sätt att fuska på som de har hittat. Och, det är fan. Och så redovisar man 45 av dem är här nu direkt. Ja, man kan ju säga så att jag sa ju att de har fuskat. Jag sa från början innan de ens hade börjat räkna det. De har fuskat på alla möjliga sätt de kan. Men jag ska vara ärlig och säga så här. Och jag hade ju räknat efter många sätt jag kunde hitta på. Liksom. Jag kunde hitta på några stycken. Men jag kan säga så här. Det var ju hyfsat långt ifrån 170 i alla fall. Det kan man ju säga. Och du är ändå hyfsat på hittills. Ja, men jag kan ju säga så här. Jag var ju långt närmare 17 än 170 i alla fall. Det var nolla för mycket. Ja. Men hur många sätt kan man hitta på? Ja, tydligen över 170. Shit, alltså. Det var sådär. Det, fan. Det är imponerande och på ett dåligt sätt liksom. Va? Men, Ja, men det är lite speciellt. Ja. Men det kommer säkert inte att bli någonting. Och nej, det kommer rinna ut i sanden. Det är bara galna sådana här senatorer och sinnessjuka och dumma och allt vad det är liksom. Oh, nej, det här ingenting och det får vi väl se hur det blir med det. Och som sagt, Rand Paul, han är inte så glad helt enkelt. Fauci ljög igen. Mm. Och han reagerar då på de här FOIA-dokumenten och visar att Fauci har helt enkelt finansierat konstruktionen av det här hela upplägget alltså. Det är bara så. Och det kan man ju säga lite dumt kanske, varför gjorde han det? Och så Tedros ovanpå det med WHO. och Tedros kommer från Umeå och så vidare. Ja. Det kommer landa det ska. Det är också. Det är det enda som är säkert att det kommer till ett och samma ställe alltihopa nu. Det är... Och det kan man väl säga så här, det har ju tagit en tid. Det har tagit ett tag, ja. Och det är inte riktigt hemma än heller så, men nu rullar det på. Ja. Jaha, och Donald Trump är klar för att köra för president 2024. Det kan man ju säger då nära allierade då. Det var ju lite speciellt. Ja. Och med 170 olika fuskmetoder upptäckta i valsystemet under valet 2020. Då låter det väldigt spännande att ställa upp i valet. Ja, Trump har säkert och tänkt. Och inte åtgärda dem. Ja, exakt. Vi kör igen. Ja, han har säkert tänkt liksom, okej, det var nog fusk. Men jag har chansen en gång till att se om de fuskar mindre än den gången. Ja, men så tänker han. För han är ju ändå en schysst sportsman. Och då måste man liksom, nu måste man faktiskt kunna klara av och förstå det här alltså. Oh, de kommer reda ut det här valet alltså. De kommer det här valet. Ja. Och det kommer att få en omvänd utgång om vi säger som så. Det är också helt säkert. Sen är det frågan om hur länge Joe Biden ska hålla på. För han ska göra alla sådana grejer som för opinionens skull inte ska göras av Donald Trump. Mm. Så. Han ska göra allt han kan få skit. Ja. Biden alltså. Ja. Det är väl så. Mm. Och Ulf Kristersson, de dagar när han inte handlar barn då, eller vad han håller på med på adoptionsbyrån förut. Skyddsbildsäkning också. Ja, det är inte mest, alltså inte mest intelligent ut i det kan man på inte påstå. Och han är då emot det här med att Miljöpartiets idé om att det ska slutas sälja
fossilbilar 2025. Mm. Och det kan man ju säga så här, att då vill det till att batterierna tål kyla lite bättre än vad de gör nu, om det inte ska skitas i Norrland. Så är det. Så kan man säga. Så är det. Mm. Sen är också det här med, men ja, det är ju så etablerat, men det här med fossilbilar. Ja, men det här med fossila bränslen överhuvudtaget. Ja, men bara det man, liksom. Man, Oj. Ja. Vi kör runt på gamla dinosaurier alltså. Mm. Ja. Det finns ju kungar och prinsessor också, så varför inte? Ja. Det är som det. Jaha, men Joe Biden, han gör som han ska, va? Det får man nog säga faktiskt. Han förlänger Trumps exekutiva order där om eventuellt vårdfusk och sånt där. Även fast det inte har dykt upp några bevis. Det står klart och tydligt där i att det finns ingen bevis presenterad än. Trots att det inte har dykt upp några bevis så förlänger ändå Biden den utifall att kanske eventuellt. Ja. Och det är ju bra gjort av. Just snällt av. Ja, jag tycker det är klockrent bra alltså. Jag har blivit lite nervös om man inte hade gjort det, om vi säger så. Ja. Eller nervös, men ja. Jag tyckte det var sämre. Ja, det var bra. Jaha, och vad ska vi säga? Biden får lite till, säger vi. Ja. Biden äger 10% av ett kinesiskt litiumjonbatteriföretag. Ja, inte nog med att det är ett litiumbatteriföretag. Det är kinesiskt också för säkerhets skull. Nej, men det här blir jättebra. Det ser, jag menar, det. Ja, det jublas borta och viftas med flaggen nu borta i USA, så det står härliga till. Faktiskt, det är bara vispgrädde som saknas. Ja, och då kommer det folk då och tycker då liksom att det är Biden vinner på det här. Man vet inte liksom ens vad man ska säga eller tänka. Nej. När man ser det. Tror man verkligen på fullt jävla allvar att detta är positivt för Biden på något som helst sätt? Då vet jag inte. Jag kan bara säga att jag tror inte jag. Det är trevligt med människor som förstår att de inte ska bevisa sin oförmåga till strategiskt tänkande. Ja. Jag tycker det är fint alltså. Mm. Det är en egenskap som uppskattas. Ja, och det kan jag säga så här. Det känns bättre när det kommer fram hur det blir att inte ha skrivit sådär helt otroligt korkade saker som ibland kan dyka upp. Alltså. Och när vi ändå är inne på det här så här, just som det är inte riktigt, men det är ändå släktskap. Så här, vi har de senaste mysen här nu, så har det blivit lite trådar på YouTube där. För om orden empati och etnicitet. Och där är liksom människor, alltså de verkar helt klart inte förstå vad det är jag säger. Alltså, frågan är alltså inte vad individen anser att ett givet ord betyder. Vi har ordböcker för sånt. Det är det handlar om. Om det nu sägs att empati till exempel innebär förmågan att känna andra känslor än sina egna. Ja, men då är vi måste vara överens om att det ordet sägs betyda det. Ja. Och det är det alltså, det frågan är inte om du känner andra. Det är en annan fråga. Först och främst måste vi vara överens om att vi kan inte ha egna individuella tolkningar av orden. Då kommer vi aldrig komma överens om någonting. Om jag tycker rött är blått och du tycker blått är grönt, vi kommer aldrig att nå samförstånd. Nej, men det är ju liksom, det är helt otroligt, ja. Anna. Och så argumenteras det alltid liksom, ja, men då tycker du si och så. Nej. Jag konstaterar att empati till exempel innebär vad det sägs. Enligt definitionen i ordböckerna. Förmågan att känna andra känslor än sina egna. Jag konstaterar vidare att jag har aldrig upplevt känslor som inte varit mina egna. Och därmed så har inte jag någon empati. Därmed inte sagt att inte andra människor kan ha det. Så kan det väl vara. Det kan inte jag veta. Men då får ju de påvisa hur detta går till. Och här, jo, det reser ju en del intressanta frågor när människor påstår att de kan känna andra känslor än sina egna. Ja, alltså, det är liksom det är helt ofattbart att det ens ska behöva förklaras på den här nivån på något sätt, känns det så. Ja, det är lite konstigt. Det är inte jag som säger att empati betyder förmåga att känna andra känslor än sina egna. Det är svenska ordlistor som gör det. Men om man nu klarar av att förstå en hel rad andra saker och hänger med på det. Hur kan det vara så svårt att förstå så fundamentala saker? Jag vet inte. Jag
Jag vet inte. Nej, jag liksom, vet inte heller. Alltså, jag vet inte heller vad ska jag ska säga. Och så hela tiden där då liksom att de är på, de lägger sin egen förståelse som vore det mina ord. När ja, de ska diskutera precis, ja. Det då. Liksom, jag blir tokig på det där. Det, alltså, det är en väldig skillnad på vad jag säger och vad, uppenbarligen hur du förstår det. Det är inte samma sak. Och vad jag egentligen menar, det borde jag faktiskt veta bättre än någon annan. Det är faktiskt ofta så. Alltså. Det är väldigt ofta så. Typ faktiskt alltid och hela tiden. Det kan inte ens vara på något annat sätt. Vi får väl se vad som händer nu i de här trådarna. Efter ja, detta. Det får vi faktiskt. Ja. Vi måste framåt alltså. Mm. Och då får man göra på det här viset nu i tiden. Mm. Vi måste vara noga med språket och språkbehandlingen. Mm. Det är så, det duger inte att säga. För mig betyder det här. Ja, jaha. Ja. Och för någon annan betyder det något annat. Och vem vet vem som... Bara för mig betyder det rosa och för mig betyder det blatt. Ja. Liksom. Ja, men vad fint. Mm. Då ska vi nog kunna beskriva verkligheten ihop på ett mycket fantastiskt sätt. Alltså, ja. Utan tillstymmelse och missförstånd. Ja, och så blir det lite klimat då. Och regeringen föreslår en stor satsning på... koldioxidlagring upp till storleksordningen 1 000 miljarder då, eller vad det var. Sådär. Det är ju fan helt fantastiskt. Gött att se att de ligger i. Med det, går nu. Med det så tar vi nog och tackar allt och alla. För allting. Mm. Vi tackar för gåvor, bidrag, Swish och Patreon. Vi tackar för att ni hänger på den här kanalen. Och vi tackar för att ni fördjupar er på karlnogra.se och att ni ägnar er en stund åt telegramtjänsten. Det är massor med saker som händer. Vi drar till... Fan heter det? Ja, vi drar västerut, neråt Ullared. Ullared, ja. Precis. Mm. Så. Där ska vi hålla en föreläsning imorgon. Imorgon. Och sen är vi i Malmö på lördag. På 20-årsjubileet. På 9-11. Ja. Ja. Men med det sagt så ska jag säga, jag tror inte det kommer komma någon sån där grej som modersmallarna. Men det är nog så kommer. Det, man kan säga att det är nog starten för det som kommer att komma här nu. Mm, där så kan det nog bli. Men redan nu är det ju liksom, ja det är väl så öppet kan man om tänka. Man lägger ihop det. Så är det också. Ja. Ja. Och tack för ni som förstår det här med att ord är viktiga. Ja, det är extremt bra att ni finns. Ni som förstår att vi kan inte ha olika förståelser av samma ord om vi ska nå samförstånd. Tack för det. Ja, det är bra faktiskt. Det är viktigt det här nu. Ja, alltså. Väldigt. Och som sagt, det här med telepati och så, det är vad det är helt enkelt. Det är. Och så länge vi inte klarar av det i någon större utsträckning så tror jag vi får lämna det som argument helt enkelt. Ja. Vi kan i alla fall inte ha det om inte två parter kan kommunicera, för det är bara en part som förstår den andra då helt plötsligt. Mm. Ja, så. Men med det så tackar väl vi för det här. Det gör vi. Och önskar er en trevlig onsdag och så hörs vi på fredag. Fredag. Ja, okej. Okay. Hej. Ciao.